Tja, så var det också en video. Idag så ska vi spela Fortnite Duo versus Squad. Jag och brorsan ska spela mot Squad No Fail. Så att vi kommer möta så här. Det kommer bli typ fyra pers. Vi kommer möta fyra pers. Jag vet inte, jag är fett taggad idag. Jag har inte spelat Fortnite på sen igår. Diggar ni Fortnite-videos, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Och glöm inte att följa med i sociala medier. Glöm inte att prenumerera på kanalen. Yes, yes, yes. Jag har så jävla energi. Jag vill bara trycka lite Red Bull. Okej, men vi kör. Duo versus Squad, jag och brorsan. Glöm inte att lämna like, glöm inte att följa med. Jag har redan sagt det här, ni kan det. Nu drar vi in i matchen. Yes, vi kör Duo istället för Squad No Fail. För att vi kör Duo. Det är för dålig, heter det. Jag är för dålig. Vi kör Duo. Vi ska vinna Fortnite Duo, let's go. Det här är förresten min första video med nya mappen, så det blir nice. Det är liksom första, det är Tilted Tower vi skulle landa i. Det är en ny stad, en av de nya städerna som finns. Det kom ut för typ två veckor sedan, en och halv någonting. Men jag har inte spelat in, men nu kör vi. Tilted Towers. Var landar vi då, Lukas? Var är vi tilted? Macken, var fan ligger den då? Jag vet inte var den ligger. Jag vet exakt. Där. Det finns tre kistor i dem. Här, den är under mig, här är den. Jaha. Här ska vara typ en M4. Men wow! Du är död. Jag sa macken. Hej Lukas, jag landar ner, det är lugnt. Jag kommer ner. Lukas, du såg mig. Ja. Lukas! Ja, men jag måste ju fortfarande komma ner. Kom upp. Sen måste jag ha material också, så jag höger lite här. Fan, vilken härlig start. Är du som bygger? Ja, det går att bygga, ja. Här, gå in, vi går in i dörren här. Bra, in, skit han, eller okej, fucka fan först. Bra, kom in här nu. Tyst. Så ofta du hinner. Kom, vi går in i huset, kom, skit i dem. Fick du till? Ja. Du dödade den helt då. Det ligger 50 armor här. Ja, jag har en 50 redan. En kille uppe på klockhuset. Ja, jag ser han. Jag pikar på fönstret. Jag nejder han. Han bygger. Den är perfekt, han dör nu. Han måste dö. Annars är det sinnessjukt. Han bygger ju. Bög. Oj, jag hade så bra vinkel. Jag hade så bra läge att kunna döda han. Jag har en grön AR till dig. Jag ser två pers. En är taggad. Ja, men det finns fortfarande två kistor i macken om du vet. En är också med taggad. För jag tog aldrig kistorna i macken. Kom. En är jättetaggad. Jag sticker ifrån dig bara så du vet. Jag ska ha två kistor. Varför dör han inte för? Om du dör, då kommer du dö. Jag kommer inte kunna rädda dig. Ja, nu vet de vad jag är, jag sticker. Jag har den här shaggy ljusen som får 100-100. Ja, nice. Och så att du vet, de här. Jag har två sådana. Ja, nice. Kom till mig så får du en. Men de håller på att bygga den mitt ute i stan. Det är en jävel som kommer mot mig, tror jag. Du vill inte ha en sån. Du skulle behöva en sån. Kom bara ner till mig. Gå bakvägen. En kommer till dig, jag har en. En knockad, en till här. Han död, Bra. En till var här. Han var inne i huset. Kom ner hit istället. Nej, kom! Det jag kommer! Fan vad du skriker. Sen går du ner här i hålet så får du en sån här kök i ljus. Var? Här. Ge mig en fyra skott för fan. Jag har noll. Ja, jag har 200. Ja, exakt. Ge mig 100. Du tar ju också. Jag måste ju ha den. Skott. Ja, bra. Vilket shotgun skott har du ifrån? Kom upp nu. Ja, hoppas det ligger skott här uppe nu. Så ja.
Är det här? Mm. Mm. Kom, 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 kom. Bra. Han hade... Hans kompis var också död. Kom nu. Det är du som ska komma. Kom. Är du som bygger? Ja. Bra. Vad fan, jag kan inte bygga. Jag kommer att hitta jag. Kista. Kom igen, snälla, säg att den är här. Här kanske den är. Vad gör du? Kom till mig. Jag tar kista SOR. Nej, vad heter det? Score. Om du dör nu är du dum. Två personer där. Ja, jag ser dem. Jag ser dem. Jag vet var de är. En ett hoppe. Jag tar dem på sidan. Kom, vi ska pusha dem. Men de håller på och bygger här ju. Du menar de som bygger, va? Och det är de som är här borta, ja. Jag såg han. Ja, men de är låga. Ta fram dig. En knockout. Ja, sist är låg. Han är inte huset. Fick du? Jag dör. Bra. Jag har ett hoppe. Ja, ta den där. Ta medkit. Försök. Ja, du tar den. Du får ge mig saker sen. Jag har inte mycket saker. Ja, du, jag vill inte heller se mycket saker. Jag har mycket AR-skott och du. Jag har 180. Ja, jag har 80. Ja, exakt. Kan du behålla din 80? Ja, och du kan droppa lite. Har du någon AVP? Nej, men jag har AVP-skott. Ja, vad gör vi? Ska vi rensa? Jag tror vi har hela tilten. Så du tog alltså medkittet? Nej. Så du bajsar alltså på mig? Jag dödade en och jag har medkit. Vad tur, jag har dödat fem. Vad ska vi? Loot Lake, kom. Är det till medkit? Jag tar upp dem för jag kan ha dem i mitt inventory så slipper du ta upp extra plats. Jag ska ha ett. Du kan få två då. Då kan du få båda två. Det är onödigt så här. Man kan ju ha det i inventory. Då tar man upp mera plats, förstår du? Men vad gör du? Ta det också. Ja, jag exakt. Jag har skottat du. Men jag har så här 15 stycken bandage. Och här, droppa. Kom. Droppa då. Och jävlar, jag råkar droppa hela AR. Nej, det där är min AR. Det här hade min skott. Här, droppa. Men vi... Ja, så. Kom nu. Okej. Om vi hittar AVP-bil. Ja. Det här inte brukar finnas i kista. Kom nu. Vi skiter i tilten. Jag vill veva, ja. Ey, Legendary USB. Jag hade så epic USB. Ja, ta den. Och den här har 200 skott. Let's go. Let's go! Ja, jag ser inga. Nej, det är bra för du kommer att göra. Det är bara 20 kvar. Tack vare mig. Ja, vad ska vi? Ja. Va? Vad ska vi? Jättebra. Det är ju redan i sig så. Tilted Towers kommer bli sig så. Nej. Jo. Åh jävlar. Jag vet döda folk. Ja, jag med. Därför springer vi upp här. Jag tror inte att det går... Alltså, vissa kan inte ha sålt till fest. Jag måste ha lite mer material. Ja, hugg lite då. Åh fan, det behöver jag med. Ta en kista som låg här. De bygger på Dusty. Om det är en AVP är det min, okej? Okay. Ja, men de bygger på Dusty. Ja, ja. Så du vet. Ja, då har vi dem. Va? Då har vi dem. Det känns så. Och hur bygger du upp till kistor egentligen? Men hallå, jag skulle ta den! Ja, oh, nice. Jag fick ändå skotten. Kom nu, vi går till Dusty. De bygger där uppe på taket. Hur mycket skott har du till... Jag vet inte, USB, alltså så här fem skott.
Om det är de här, kolla. Ja, det är de där, doppa. Folk var vänster om Dusty. Ja. Men vi behöver inte spela för långt. Jo, vi smattrar dem. Men vi är fortfarande utanför safe zone. Det är de som kommer behöva springa mot oss. Men jag pallar inte. Vi ska här är snubben, jag säger snubben här. Var? Säg, du måste börja säga värdesträck och grejer. Ja, fast det är olika för alla. Ja, jag ser han springer där borta. Ja, här framför mig. Två pers. Ja, men det är en till bakom också, vet du. Så det blir tre. Nej. Jo, det var själv bakom. Han såg ner trädet där. Aha, ja, nej. Men det är två pers där. Ja, vi tar dem. Ja. Känner lite tills jag kommer där. En knockad. Den andra är jättelåg. Ja, men vad fan? Jävla snåla jävlar. Jag har den. Aj, han slår. Jag väckar. Jag börjar skjuta på dig, det är min AP. Förstår ni? Ja. Hej, sniper till vänster. Aj. Backa med. Så. Åh fan! Mitt ställe. Här Ludde. Här. Det är långt bort, du kommer hinna. Nej. Tysta. Ta ett medkit. Du måste ta medkit, sen måste vi sticka. Här, ta båda. Nu sticker vi måste sticka direkt. De hade AWP dock, skit i den, vi kan inte ta den, då kommer vi dö av dem. Du är dum i huvudet om du går för AWP. Om du går för AWP kommer inte jag hjälpa dig sen. Jag måste ta medkit också fast det är in igen. Har du en launchpad? Vad gör du? Hej, folk är här ute! Folk är med mig! Han kommer säkert dö. Det är 20 HP. Ja. Och jag ser folk också. En knockad. En till död, jag fick den. Jag dör. Ja, jag kan inte hjälpa dig. Alltså. Alltså, du är ju så... Vänta, dör! Jaha, du dog helt. Du kan ju inte lacka på mig, är du dum eller? Jag är ju så dålig. Varför då? Säg en anledning till varför jag inte kan lacka på dig. Varför ska du lacka på mig för? Ja, för jag måste. Nej. Jag vet att du inte kommer vinna den här. Varför? Du är för dålig. Är jag för dålig? Du är fan inte bättre än mig. Du, jag ska visa att vi kommer vinna den här. Jag har dock jättelite HP. Ja, fast jag fortfarande är 100 av. Jag kommer vinna det här, YouTube. Jag kommer vinna det här. Jag har blivit bättre på att spela. Jag ska bevisa det. Jag har 4 kills också. Eller det kanske inte är jättemycket att skryta om. Men... Där ser du min loot, det var där jag dog. Tack för dig. Vad gör du? Nej! Så där kan det gå. Det håller inte varje gång. Fan, jag trodde jag hade det där.
Tack för att ni tittade på videon i alla fall. Glöm inte att lämna like. Vi hörs i nästa video. Fan, det där var surt. Ha det bäst sen. Vi hörs i nästa. Peace.